Sexan, du är beredd va? Jola Silas, 099. Mixa kamera 5 och starta musiken nu. Kamera 6. Sexan, nu. Sång om 5. Man såg henne peka där. Sång om 2, 1. It's a war between you and I. Ja, härligt. Försök att få de två båda. Åh, vilken nu. Surrender now, don't let I'm not die. You did your part. Backa ut lite. Eller ja, hoppas han ställer sig upp nästa gång. Lite reaktion från Micke mot annars. Stanna där och tvåan nu. Sexan nu. Ettan nu. Åh, oh, så vänder han så. Sexan nu. Kan du backa? Jag kommer svara längre än vi gör. Namn och barn nu. Bra, där kommer jag fram. Jajamän. Och släpp igenom då. Bort med namn. Kan du sticka iväg istället? Kan du backa istället? Du är ledig. Keg bort nu, mixa trean. Nu. Den är avslutad. Femman om 2, 1, nu. Kamera 2, 2an, nu. Ja, den är avslutad. Kamera 7, 7an, 3an, nu. Tack. Sjuan, nu. Femman i rörelse av 2, 1, nu. Och jag håller på dig. Häng på. Jag är beredd med att lämna dig snart. Härligt. Och så backa iväg då. Trean, nu. Fyran, nu. Tvåan, nu. Trean, nu. Sjuan, nu. Ettan nu. Femman nu. Trean nu. Ja, det var fel där. Men... Sjuan nu. Sexan om 2. Ett nu. Ettan. Nej, gå förbi då. Gå förbi. Ja, tvåan nu. Femman om 2. Ett nu. Bilder från EVSen i alla skärmar nu. Var vid, fortsätt var vid. Mixa trean, nu mixa sexan om 2, 1, nu. Skärmarna är viktiga. Femman, kan du plocka upp en skärm? Snyggt. Femman, kan du plocka upp en skärm? Går det? Femman, nu. Och ut nu. Sjuan, nu. Trean, tvåan, nu. Trean. Nu. Fyran, nu. Trean, nu. Ja, helvete. Femman om 2. Ett, nu. Ett. Trean, nu. Kommer ett. Ettan, nu. Tvåan om 2. Ett, nu. Trean, nu. Ja, shit. Sjuan, nu. Tvåan, nu. Sexan om 2. Ett, nu. Trean, nu. Femman om 2, 1, nu. Sexan, nu. Trean, nu. Brolle, välkommen tillbaka lite senare. Jag har faktiskt på att jag och Brolle har tre saker gemensamt. Vi gillar Skellefteham, vi äger travhästar och så ser vi så där spännande och farliga ut. EVS mixat. Nu ska vi fortsätta följa Nybrinks kamp för de svaga och...